i en sån där triangel, en sån där med det här korribollskrinne. Ja, och den hade sen slutat spela, den alltså var helt stilla. Klaus, vet du vad? Vad? Kan du göra något idag? Nej, idag är jag faktiskt på mammas jobb. Som okay. Bäst också. Hela dagen, tyvärr. Kan du fråga henne om du kan vara här? Och hos dig? Ja. Jag vet att jag inte kan, för jag har nu det här och sen har pappas mamma en sån där fest. Hej, vänta. Det ska ändå inte ha gått för min lillasta just. Jag just en headache. Mm. Och imorgon måste jag få vad heter det till pappas mamma. Men jag får vara här till en hit då, så det gick ändå ganska bra, så vill du fara dit? Okej. Okay. Jag hoppar nog också där. Vad den där, vad han heter, extens. Vad han heter, den där, hoppa. Jag skjuter. Jag hör inte dig så bra, ditt ljud liksom hackar såhär. Hör du nu allt? Jo, nu hör jag liksom. Ja. Det, liksom det kommer bara ibland. Men jag inte har i hörlurar så. Då det där som man ser bara har telefonen jättenärman. Det är ganska mycket lättare med det jag har på dig i hörlurar, så då blir det lättare att höra vad det finns med. Ja, det vet jag, för då hörs det liksom från ena så. Jag vet här kommer en noob och en helt pro. Eller jag vet inte om han är pro, för han har vad heter det? Jag är gammal startare, men han är nog säkert proff, han har spelat länge. Mm. Jag har en grön pump. Jag har ingenting. Och en common pistol. Det här är min shot. Jag vet. Det är någon här. Jag knockar igen. Oj satan, någon annan där teammate kom. Jag är död. Kom snabbt till hjälpa. Kom döden, kom. Spring så snabbt. Och kom. Jag dödar ena. Ja, någon är piggat. Sorry Klaus. Ingen. Kompis. Bra, nu kommer där en där ute och putta huset. Typ. Var? Där lite till höger, han var där helt sedan där ingången. Var lite surprise honom, jag tror att han tror, eller han vet, jag vet att han vet att jag har en teammate, men han vet inte om du är här. Ta bara det där nu, gå dit nu, ta. Så länge som han. Han är lugn. Jag fick en LMG. Klaus, jag fick en burst. Ja, jag sa det. Det är ganska shit nu. Jag har en granat. Och sex bullets i min. Var är han alltså? Är han här i den här foderstadionen? Nej. Ja, där. Eller nu har han säkert hunnit röra på sig om han inte går dit igen. Han är där nu. Där är han. Han är nog här. Han är nog. Jag tror det också. Har du de nya granaterna? Nej. Ja. Okej. Nu kommer han. Han healar. Han är död. Bra. Det här var ju helt bra nu.
ska rekorda. Mm. Det kommer liksom, om jag trycker på share så kommer det allting från början. Jag håller bandagerna. Granata, jag har tränat. De är nog här bra. Har du en enda gång för från den nya? Jo, jag har fått 2 gånger. Jag har ganska mycket metall. Hur mycket? 140. Mm. Jag har lite sten. I usually never do this. I'm just gonna do so I get more mats. This could save my life. Not in real life, but in Fortnite. Cause if you don't have mats and you're in a building battle, or just in any battle at all, you're gonna get killed. So you always need to have mats. There's a chest. And if you look, there's a chest. Wait, hunting. I need to have take this grenade away. Oh no, I can't take the grenade away. Stop. Oh, 9 granata. Ooh, 9 granata. Det här är nog min födelsedag. It's my birthday. Jag tänkte fråga, har du sniper, men du är ju död. Mm. jag fick en kill mot Playka-spelare, så det får duga. Ja. Jag fick en kill mot en Playka-spelare, det får duga. Oh my god. Men det är den där ena. Dödade du den där noben som vi sa? Jo, jag dödade 2 nobs. Eller 3 nobs. Är det då med det där, vad heter det där, Owen, är det det där nya skinne? Ja, Omen. Den där ena noben som du där som tredje, den friend hade typ det där Owen skinne, jag vet inte. Ja. Vi fick en kilo mot Playka-spelare, det var nog ganska bra, Klaus. För att vara en telefonspelare så är du ganska bra. Med en suppressor, SMG. Jag hade ju hittills alla med SMG eller shotgun. Vet du, om jag skulle smutsa den här skulle vara ganska nice, men jag tror inte. Jag har 3 kills ända, eller väl en. Jag menar liksom att 3 kills är nog inte så mycket, men för att ha så här tidigt så är det ganska bra. Är det här? Vem har bilder så här? Ah, de håller på bilden av en huge base. Nu måste jag knaxa fingrarna. Det finns nog säkert människor där. Människor sydväst. Southwest. Så är det. Okej, de har maskinen. Nice. Det är ganska impressivt vad du klarade där. Oj, det är uppifrån. Nice! Snyggt. Har du någon minishields? Där är minishields, där snart. Ja. Okej, den där andra kommer jag pusha. Ta materialerna bakom dig, om du har den. Ta.
Där var ännu metallen till höger om dig. Vänta nu, höger, där. Vänta vänster, där, ser du. Jag kommer säkert bli dödad, men... Jag har nog fått det ganska bra. Mm, det är så lovad, det kommer. Men vi kollar det här. Ja. De är nog bara. De får då döda. Nu tror de att du är där ändå. Sådär. Det står alltid på att skjuta alltid liksom. Du kan säkert om de håller på att skjuta, då vet du om man ska alltid skjuta lite före om de håller på att springa. Ja. Efter någon kan komma i princip bakifrån. Okej. Okay. Okej, okay, jag är död. Jag ska bli dödad av sådana. I'm not gonna get killed by them. Yes. Lol. Oh my god. Huh. Jaha. Well, I hope you guys enjoyed. Please leave a like and smash the subscribe button and hit the notification bells. And have a nice day. See you later. Bye.